Jag tycker det finns något otroligt hoppfullt. Nu ser vi hur miljoner ungdomar fyller gatorna över hela världen. Och det är som att den här insikten om att klimatet håller på att förstöras och oron över det behövde liksom en snöboll som satte igång en lavin. Och Greta Thunberg var den snöbollen. Jag tycker det är så otroligt. Och jag tror att det är precis där som behövs att sätta press på politiken att nu ta ordentliga åtgärder. Sluta med symbolpolitiken och verkligen få ner utsläppen. Tycker du att politikerna lyssnar? Nej, inte tillräckligt. Det är helt uppenbart att idag, det sätt som vi lever på idag är helt ohållbart. Vi släpper ut mycket mer än vad den här planeten tål. Det krävs en annan typ av åtgärder. Att alla pengar dras bort från oljebolagen. Att vi sätter ett stoppdatum för när man säljer nya bilar drivna på bensin och diesel. Att man bygger om och lägger om stora delar av samhället. Och det har inte politiken klarat av eller orkat av att göra än. Men med det här trycket så växer hoppet.